fast jag har en reumatisk sjukdom som inte är allt för snäll, så kan jag leva ett bra liv, göra nytta. Och det här ger alltså då också hopp emot alla andra reumatiker som arbetar ideellt eller i tjänsten för reumatikernas sak. Och då blev jag väldigt häpen, men så säger jag ja, jag blir jätteglad, för det är ett stort erkännande av det arbete som vi i Fråga Doktorn har utfört under 15 år i Sveriges Television. Det är klart att jag blir hedrad när jag får liksom plockas upp på det här sättet och få massa goda ord och vänliga människor som säger snälla saker till mig, och så får jag den här fina hatten och priset och diplomet och allting. Jag blev jätteglad. Jag satt på mitt kontor i Kajlicha utanför Karlstaden och klockan var nästan 16:30. Vi brukar åka därifrån 16:30 innan det blir för sent av säkerhetsskäl. Och telefonen ringde och det var Anders Gustafsson som talade om för mig att jag skulle bli hedersdoktor. Det var en helt fantastisk samtal förstås. Ja. Jag hoppas att det kan fästa fokus på kvinnor och barns utsatthet i så många olika länder, men framförallt i de områden som jag arbetar med i Sydafrika. Och att vi kan mobilisera mer resurser för kvinnor och barn. Det skulle jag önska att det här leder till. Tack så mycket, Karolinska Institutet, för det här.